lite med dem. Helt slut ju. Jävla företag. Det är bara att känns det som sådana stenar på det här sen. Så det här nu är sen, vad heter det, boxboll eller någonting, de här. Och sen en liten, det är som blommar under sen, står sig år till år på den.